Nu är det ju knappt en vecka sedan vi sådde här och jag tänker att det börjar bli läge att köra första ogräsbehandlingen, Sentium. Och det ska ju köras senast 5 dagar innan uppkomst. Men varför är det så viktigt med just 5 dagar innan uppkomst? Ja, det står ju så på dunken. Ja. Ja, och sen är det ju såklart för att ärtorna inte ska skadas när de bryter igenom jordytan här. Men vad tror du om det här fältet? Är det 5 dagar eller någon dag till innan de kommer upp här? Det är kul att du frågar. Som av en händelse så har jag faktiskt lagt ut en grasskiva här lite grann bort. Vi kan ju se om de har börjat kommit upp under den. Är det ju föredömligt att gå och kolla på. Ja, men det gör vi. Ja. Titta, de har kommit upp. Ja, de har ju det. Det kan inte vara. Det är nog 5 dagar. Det är nog läge att köra nu direkt. Ja. Alltså de har ju kommit långt här, men vad fint det ser ut. Ja, det gör de. Men det är läge att köra ny, definitivt. Men vad ska vi ha för dos? Ja, en standarddos är ju 0,15 liter centium, beror lite grann på lerhalten. Mm. Men vi har ju lerhaltskartor och sprutan går att köra styrfil med. Det är ju coolt. Va? Hörde jag styrfil? Vad ska vi göra? Vi tänkte att vi ska variera centiumdosen utifrån lerhalten här på fältet. Spännande. Vad har vi för lerhalt då? Det ligger mellan 15-25%. Ja, det är en stor variation ändå. Vi lägsta dosen 0,13 kanske. 0,13 på lägsta ler, ja. Sen högsta dosen 0,22. Det är ganska högt, men det är inte upp i maxdosen här. Då lägger vi det över 20, mellan 20 upp till 25% lera, 0,22. Men vi har ju rätt bråttom, ja, men vi måste ju köra idag. Hinner du det? Ja, men absolut. Alltså det är så kul, för nu har jag ett jättebra verktyg här med mig. Det är ett nytt förlåtarverk som heter CropMap. Och inte nog med att man kan se kartan, och jag var inne på skiftet här redan. Jag kan också dra min slutsats och skapa styrfilen. Och sen skicka den sista biten ut till maskinen med det som heter maskinkoppling. Så att har man hela flödet med så jag kan göra det på direkten. Och jag ser ju detta är ju extremt bråttom. Och filen är nu ute i sprutan, så att vi är redo att köra. Det är ju fantastiskt. Alltså det är ju framtidens jordbruk här. Riktigt smart ärta.